Peter Pan och Kapten Krok. Det var sent en kväll och Wendy satt vid brasan. Berätta en saga för oss, Wendy, bad John. En saga med pirater, sa Mikael. Wendy började berätta en saga. Sagan om Peter Pan. Peter Pan var en mycket modig pojke och han kunde flyga bättre än någon fågel. Han kunde flyga mycket högt och mycket lågt. Han kunde springa med stjärnor. Han kunde till och med glida ner för en regnbåge. Tingeling var Peter Pans bästa vän. Hon var en pytteliten ljus elva och kunde flyga precis som Peter. Hon talade inte, men hon och Peter var oskiljaktiga och förstod varandra utmärkt. Peter Pan och Tingeling bodde på en magisk plats som hette Landet Ingenstans. Peter bodde i en hemlig underjordisk grotta med sina goda vänner, de förlorade barnen. De hade ingen mamma eller pappa, men de hade Peter Pan, Tingeling och den mysiga grottan att bo i. En dag när Peter Pan och Tingeling flög omkring i Landet Ingenstans fick de syn på ett stort piratskepp i närheten av viken vid Skallklippan. Det var Kapten Kroks skepp. Kapten Krok var en ondskefull pirat som avskydde Peter Pan. Peter Pan älskade att gå emot Kapten Krok, så han bestämde sig för att flyga ner till skeppet och reta honom. Kapten Krok fick snabbt fatt i sitt svärd och började slåss med Peter, medan alla piraterna och Tingeling såg på. Kapten Krok var vild, men Peter Pan kunde flyga och var mycket, mycket snabb. Så plötsligt duckade han undan en attack och knuffade ner Kapten Krok i vattnet. Nära Skallklippan bodde Tick-Tack, en ofantligt stor krokodil som hette så för att han en gång svalt en väckarklocka. När Tick-Tack såg Kapten Krok i vattnet jagade han efter honom och piraten simmade för allt vad han var värd för att komma undan. Peter Pan skrattade och skrattade medan han flög hem. Var inte det roligaste du någonsin har sett? Frågade han Tingeling. Men Tingeling var inte där. Hon såg fortfarande på Kapten Krok som försökte komma undan krokodilen och kunde inte sluta skratta. Till sist lyckades Kapten Krok hoppa upp på skeppet medan Herr Smee, Kapten Kroks första styrman, smög sig på Tingeling. Och tog fast henne. Upp med hakan, kapten, sa Smee. Jag fångade just Peter Pans bästa vän. Kapten Krok blev glad. Han låste in Tingeling i en fågelbur och började förbereda sig för att överfalla Peter Pan. Peter Pan förstod att något hänt Tingeling på skeppet, så han for hem för att träffa de förlorade barnen. Jag är säker på att Kapten Krok har tagit fast Tingeling, sa han. Vi måste rädda henne. Och så for de iväg. De förlorade barnen simmade tyst fram till skeppet och utan att göra ett ljud ifrån sig klättrade de upp på skeppet med hjälp av ett rep. Under tiden flög Peter Pan upp i masten och ropade: Krok, du fete gamle man! Det är Peter Pan, sa Kapten Krok. Fyra av kanonen, Smee! Men Smee kunde inte hitta några kanonkulor. De förlorade barnen hade stulit dem. Plötsligt började de förlorade barnen slåss med piraterna. Vilken uppståndelse det blev. Peter flög ner från masten och drog ner Kapten Kroks hatt. Krok kunde inte se ett skvatt, tappade balansen och föll i sjön. Tick-Tack väntade givetvis på honom. Kapten Krok simmade och simmade så fort han kunde för att komma undan. Kanske håller han fortfarande på att simma undan från krokodilen. Peter Pan och de förlorade barnen släppte Tingeling från fågelburen och for hem så fort de kunde. Sedan satt de och skrattade tillsammans åt sitt stora äventyr. Och vad hände sedan? Frågade Mikael. De gick och la sig och somnade, precis som du, sa Wendy och stoppade om sina bröder. Finns Peter Pan på riktigt? Frågade John. Får jag träffa honom? Kanske, svarade Wendy. Senare på natten såg Wendy ett starkt ljus på sitt sovrumsfönster och skuggan av en pojke passerade. Wendy log, blundade och somnade.
slut